Tjenare, Joakim Kjövrestad här med en snabb genomgång av hur man installerar Debian 8 utan GUI via NSA NetBoot-menyn som ni kommer fram till genom att starta datorerna och vänta. När ni väl kommer till denna så kan ni trycka på Installers och då har vi lite olika Debian-versioner. Då väljer ni Debian 8 så får ni upp den här menyn där ni trycker Install så ska vi komma till själva installationsmenyn. Någonting som jag har märkt det är att ni vill faktiskt göra så att ni väljer Debian 8.7, annars kommer vi få problem senare när vi kommer till partitioneringen. När vi tryckt på install så kan det dröja en liten stund, men ganska snart så ska vi komma till en display som låter oss välja vilket språk vi ska använda under installationen och för själva systemet sen. Den är här. Personligen föredrar jag att använda engelska därför att mycket hjälp och annat funkar bättre på engelska när man söker på olika termer på nätet. Dessutom så är det så att översättningen till svenska inte alltid är helt klanderfri. Det här har inget med vilken tangentbordslayout som vi har ska använda utan det kommer vi välja ett senare steg. Så här kan ni med gott samvete välja engelska och man navigerar med piltangenterna och använder Enter för att komma framåt. I nästa steg ska vi välja vart vi befinner oss någonstans och det är ju naturligtvis Sverige då. Så då tar vi Europe och sen Sweden. Lokal, där kan vi ta det förvalda och sen kommer vi in på det här med keymap då. Och det är där vi väljer vad vi ska ha för tangentbordslayout och där ska vi välja Swedish. Det som datorn gör efter vi har gjort detta är att den försöker hitta IP-adress via DHCP, alltså automatisk konfiguration. Tanken i den här labben är att vi ska få det. Får vi det inte så får vi ett felmeddelande och då säger ni till er handledare. Det första vi ska göra är att skriva in ett hostname, där följer ni labbinstruktionerna och i den här videon väljer jag test. Nästa steg är domännamn som här bara är lokal signifikans, där följer ni också labbinstruktionerna, jag väljer nsa.local. Nästa sak vi ska göra det är att välja en mirror och en mirror i det här fallet det är en talar om vart Debian kan hitta mer filer ifrån. Det sista vi gör sen det är alltså mer filer då för att kunna installera olika program. I nästa steg frågar den om vi vill använda en HTTP-proxy och det vill vi inte. Som mirror så följer ni vad som står i labbinstruktionerna. Efter det ska vi välja ett lösenord för våran rotanvändare och root är ju administratören i Linux-system så ni följer labbinstruktionerna, fyller i en gång och sen får ni fylla i igen för att verifiera och så trycker ni continue. Sen vill den att vi ska skapa en vanlig användare också och då börjar ni med att fylla i ert namn. Sen så ska ni fylla i ett användarnamn för kontot och då följer ni återigen labbinstruktionerna innan ni ska sätta ett lösenord enligt samma som förut. Det är väldigt noga att ni följer labbinstruktionerna med både användarnamn och lösenord för att handledarna ska kunna hjälpa er på bästa sätt. Det som kommer i nästa steg är att vi ska partitionera hårddisken och det ska vi göra manuellt. Så då tar vi manual och sen så trycker vi på våran hårddisk och då får vi frågan om vi vill skapa en ny partitionstabell och det vill vi. Vi trycker på våra nya partitionstabell, väljer skapa en ny partition och så väljer vi storleken den ska ha. Och så trycker vi next, den ska vara primär och den ska vara i början. Här sen så kommer det att vi kan göra lite olika val och då är det viktigt att vi ändrar bootable flag till on, annars kommer partitionen inte gå att starta ifrån. Och det är ju dumt för det är här vårt operativsystem vi ska ligga. Sen behöver vi göra en swap-partition också och då gör vi helt enkelt så att vi markerar vårt fria utrymme, gör en ny partition. Jag väljer att göra den 500 MB stor men jag behövs inte för swap-utrymme. Jag gör den primär och jag lägger även den i början. Den behöver inte vara bootbar men det vi behöver göra när den är klar är att vi går in under vad den ska användas till och väljer att använda den som swap area. Vad det gäller storlekar så följer ni naturligtvis era labbanvisningar. Till sist så tar ni save changes and write partitions to disk och bekräftar det och sen så kommer vi in i installationen utav bassystemet. Då gör jag så att by the power of video editing så snabbspolar jag förbi det och så kommer vi in till nästa meny där vi kan välja vilka mjukvaror vi vill ha. Och här vill jag bara påpeka att överst så står det ju Debian Desktop Environment och det ska vi ju inte ha så den får vi kryssa ur då. Det som jag brukar ha det är Standard System Utilities där man får en
ett program som man kan skriva i och lite så. Och sen så brukar jag även installera en SSH-server under installation. För SSH-server för att kunna konfigurera sina maskiner över nätverket, det vill man nästan alltid ha. De här tjänsterna ska ju då installeras och jag videoeditar förbi dem också. Så ska vi snart komma till en fråga som man får utav installationen, som är huruvida man vill installera en grub bootloader eller inte. Och det här är lite viktigt att man svarar ja på, för en grub bootloader, det är ett litet program som har till ansvar att ladda operativsystemet ifrån hårddisken när datorn startar upp. Installerar man inte den här bootloadern, då kan inte operativsystemet laddas med mindre än att man på något annat sätt pillar in en bootloader. Så se till att göra det på en gång. Och vi har ju bara en disk att välja på i det här fallet, så vi tar den, där installerar vi grub. Och sen så ska saker och ting kunna fungera. Installationen avslutas så, och när den är klar då får vi en ruta som talar om det för oss, där vi kan trycka på continue, och när vi gör det så kommer vårt operativsystem att laddas. Det var det för detta. Vi ses i labbet.